Hi there. It is a pleasure to meet you. You can call me Furhat. Nu står vi här på KTHs campus i Stockholm hos Furhat Robotics. Och de tillverkar de här robotarna som ligger i absoluta framkant när det gäller att förmedla mänskliga känslor och kunna agera med flera personer samtidigt. Måste du berätta lite om vad det är för någonting vi har framför oss? Det här är då roboten Furhat, och Furhat har då ett ansikte som vi ser här som är projicerat på en mask, så att man kan ta av masken så här om man vill. Och det här gör då att vi kan få Furhat och se ut på vilket sätt vi vill. Så att Furhat kan se ut som en man eller kvinna eller barn eller gammal eller som en rymdvarelse eller vad man nu vill. Och det gör då även att Furhat kan vrida på nacken och ögonen och göra ansiktsuttryck och så vidare. Som då gör det möjligt att skapa en interaktion som man känner som att man faktiskt pratar med en människa. Hi there. Great that you want to play a game with me. What is your name? Vi tillverkar tillämpningar för ett domän som vi säger, eller ett område. Så det kanske just vi tillverkar den för att den ska stå på en flygplats, och då kan den liksom bara prata om sådana saker. När man ska lära roboten att göra en ny sak så behövs det väldigt mycket jobb med att ge den väldigt många exempel för att den ska förstå och så vidare. Idealt sett skulle man vilja kunna ge den bara några få exempel på så här gör folk när de frågar efter vägen eller någonting. Och sen kan den generalisera utifrån det där, eller ännu hellre lära sig under interaktionens gång. AI eller artificiell intelligens, hur skulle du definiera det här begreppet? Jag har ju en väldigt pragmatisk definition. Det är algoritmer som imiterar mänsklig intelligens. Jag heter Elena Färsman och jag är forskningschef inom AI på Ericsson. Problemet är att vi inte vet exakt vad människohjärnan fungerar. Hade vi vetat, hade vi haft en spes, då hade vi kunnat kopiera den. Men eftersom vi lär oss fortfarande kontinuerligt hur människohjärnan fungerar, så kan vi bara imitera det som vi ser. Men i själva verket vet vi inte till 100%. Det finns tre olika nivåer av AI. ANI, Artificial Narrow Intelligence, är det som existerar idag. Det är en intelligens som är lika bra eller bättre än människor på specifika uppgifter, som att spela schack eller köra en bil. AGI, Artificial General Intelligence, är en intelligens som kan lösa generella problem, liknande en människa. ASI, Artificial Super Intelligence, är en intelligens som är betydligt smartare än människor i allt. Vi är än så länge långt ifrån AGI och ASI, men AI utvecklas mycket snabbt. Hur tror du att den här tekniken kommer att användas i framtiden? Alltså alla yrken kommer att förändras. Alla farliga yrken kommer att försvinna. Alltså alla de där repetitiv och farligt, det som är farligt. Det är klart, det är de första som AI kommer att ersätta, för att det liksom, varför ska man klättra högt när man kan skicka en robot? Ja, så att man kan tänka lite om den här roboten som en plattform som man kan använda för en massa olika saker. Lite grann som om man har en smartphone så kan man ha en massa olika applikationer till den. Och då samarbetar vi till exempel med Deutsche Bahn, där roboten står på flygplatser eller tågstationer. Can you tell me how I can get to Narita Airport? Assembly line. Och kan svara på frågor, ungefär som en människa som står där och svarar på dina frågor när du kommer dit. Och det blir väldigt tydligt med en sån här figur att man ser vem den tittar på. I skillnad från till exempel ett ansikte på en skärm som kanske då tittar rakt in i skärmen, då upplever alla att den tittar på mig, ungefär som en nyhetsuppläsare. Men om du står på en tågstation, då vill jag ju veta vem det är den frågar. Och det är precis det man kan få den här ögonkontakten med roboten liksom. Och på det sättet kunna ha ett samtal med flera personer. Ser du snarare att människa och AI hamnar i någon slags symbios snarare än att det blir en konflikt emellan? Det får inte bli konflikt, alltså vi måste ha symbios. Men vi, det är ju vi som styr. Det är ju vi som sätter begränsningarna. Jag tycker att maskiner i framtiden måste följa etiska regler och även lagar som vi människor följer. Så i princip så ska man tänka hur vi människor utvecklas och så vidare. Ja, men det är klart, det finns kanske någon annan skurk som har blivit. Men det blir också i mjukvarubitar, och då måste man se till att upptäcka det i tid. Och säga nej, dit vill du inte gå. Annars stänger vi av det. Det finns ingen annan teknik som kommer att påverka dig och hela samhället så mycket som artificiell intelligens. Vi har idag sett exempel på den här tekniken i form av ett robothuvud som kan användas i receptionen eller när du behöver hjälp på järnvägsstationen. Men det här är bara i sin linda. Det väntar en explosion. AI kommer att finnas överallt.